musiken ut i ett ekolod som sitter under plattan. Ja, just det. Då kommer plattan i sväng. Ja. Och sen så lägger sig saltet för plattan vibrerar som allra minst. Och då kommer de här formerna. Så det är alltså formerna på hur ljudet ser ut. Ja, det är ljudet. Det är så jag ja, det var det här. Den här formen kommer alla här ta. Något som aldrig syns. Men det hänger inte ihop med citronerna, va? Gör det? Citronerna är batteriet som genererar någonting, eller? Ja, det är inte på väg. Så de genererar nu 6.